vilket jävlåk! Woo! Satan! För fan vad fint! Jag blev bara tvungen att börja med den 360-filmen från Japan förra året, eftersom det inte är någon skidåkning här annars. Det där var så jävla roligt åk, ett av de bättre på resan vi hade. Det är från Asiadake och en av de sista dagarna. Dit längtar man tillbaka, hoppas man kan få komma till Japan snart igen när allting det här lägger sig. Det längtar jag efter. Det är alltid annars lika skönt att komma hem till Stockholm och få använda den här maskinen igen. Det är ju, den Engelberg är bra, men den här är ju snäppet vassare och snyggare. Så blir det några espresso när man sitter hemma och jobbar. Men annars, jag skulle faktiskt vilja ta tillfället i akt att... Kanske börja om. Men annars, jag skulle faktiskt bara vilja ta tillfället i akt att prata lite säkerhet i bergen. För jag delar ju väldigt mycket filmer och inspirerar säkert många att dra ut och åka. Men det man inte ser på många filmer är att det finns väldigt mycket jobb och tanke bakom. Och just fokus på säkerhet, och det är det jag ska lyfta. Det är faktiskt så att jag sedan 2016 var med och startade och driver en stiftelse som heter MM Rapport Hargin. Som grundades efter min dåvarande fru Matilda i bort i en lavin när hon var på en filminspelning i Chile. Och efter det så startade vi en stiftelse som vill inspirera folk att åka skidor, men också lyfta säkerhetsfrågorna för att få folk att göra det, att tänka och göra det lite säkrare. För vi vill att våra kompisar och vi själva ska vara ute i bergen, men att man ska göra det på rätt sätt. Och det är något jag verkligen själv försökt jobba med efter sista året också. Att kunna vara ute, men tänka ytterligare en gång vad man gör, hur allt ser ut. Och det tycker jag är något som inte alltid kommer med i filmerna, som jag skulle lyfta här. Så jag skulle visa några saker. Så det jag skulle visa er egentligen, med stiftelsen har vi gjort några som vi kallar reminders-filmer, som jag visar på lite event och andra ställen, som jag skulle vilja dela här också. Och det är egentligen kan perfekt för ni som redan är inne i Alperna, eller för man ska vara på sportloven nu. Dessa reminders är ju framförallt den första, skulle jag säga. Jag skulle aldrig ge mig ut off-pist utan rätt utrustning. Och med rätt utrustning så menar jag en lavinryggsäck där jag har en spade och sond i. Jag har en transceiver på kroppen, en räckoreflektor. Räckoreflektorer är oftast inbyggda kläder, men man kan också köpa och sätta på hjälm eller pixa. Och även en första hjälpkit i väskan. Nummer två, det är ju faktiskt att självklart träna med utrustning. Inte bara ha den, utan förstå hur den funkar. För som egen del under säsong, det kommer alltid dagar när det är dåligt väder, snöförhållanden inte så bra, och då passa på att kanske göra lite träning. Och det här är något jag självklart kan visa lite, vad man kan göra, vad man kan tänka på. Men framförallt inte bara ha rätt utrustning, utan också förstå sig på hur den fungerar. Nummer tre är group check. Och det är något vi alltid gör innan en dag uppe på toppen med gruppen vi åker med, är att göra en group check för att se att alla på sina transceiver och att alla transceiver funkar. Och detta är en bra så här reminder, så ingen har glömt att slå på den, för det är faktiskt ganska lätt hänt. Och detta är något man ens ska försöka göra ifall det kommer in en ny kompis i gruppen under dagen, och bara kolla, se till att alla transceiver funkar. Och jag ska erkänna, när vi är uppe i år nu, då tyckte det var lite svårt, för nu i Engelberg så är det på rutin. Vi gör det alltid uppe på toppen och tycker något vi nästan utsätter gör alla dagar. Uppe i år nu tycker det var lite svårt, för ibland började jag själv, sen åkte jag lite pist, och sen helt plötsligt var man ute och åkte lite på pist med ett gäng, och hade inte samma rutin och gjorde det här. Men det är något man verkligen ska få in. Och ett tips. Nummer fyra ska jag säga är faktiskt att väga din patron. Om du har en lavinryggsäck som har en patron i sig, så beroende på om det är en karbon eller vanlig, så står det på den vad den ska väga. Och det här är kanske något man kan göra innan säsong, men självklart under säsong också, när väskan är legat ett tag, för att se att den fortfarande är fylld. Så du kan lägga den på köksvåg eller gå in i en sportbutik och fråga, så kan de säkert hjälpa dig. Men på den här står det att den ska väga 319,21 gram plus minus 5 gram. Och fallen helt plötsligt är för låg under detta, så kan det innebära att den läckt och kanske inte ska funka på samma sätt. Så enkelt sätt att bara hålla koll på att den är laddad på det sätt den ska, din väska. Det femte ska jag säga, det är att byta batterier i transceivern. Det är ganska lätt hänt att bara låta den komma för lågt. Ifall någon gång skulle handla i en nödsituation, så vill du inte att
Transceivern ska gå slut på batterier. Så jag brukar säga att jag brukar byta runt 65-70% bara för att veta. För det kanske är, den visar det när det är en varm dag, sen blir det jättekallt och då ändras batterierna, vilket de inte bör göra för mycket. Men i alla fall, inte snåla utan byta batterier innan de blir för dåliga. Så dessa reminders hoppas att ni bara kan ta med och se till att man tänker en extra gång, så man har rätt prylar, kan den och tänker efter en extra gång på berget. Men något jag faktiskt skulle visa senare framåt och har tänkt göra, det är lite mer kanske linjeval och hur man kan tänka när man väl är ute. För det är nästan där det viktigaste är, att se till att man inte hamnar i fel situation. Och det finns så jäkla mycket man kan göra för att göra det på rätt sätt. Och det är något vi jobbar konstant med när man är ute. Men det är roligt, jag såg faktiskt ett klipp från Åre för mig själv här nyligen. När det var på morgonen när jag läst lavinprognosen och sett att det samlas mycket snö på läsluppningen. Och när jag kommer ett åk så kommer jag ner till stället där det är helt orört och är lite sugen på åka. Sen kommer jag höra det där bakhuvudet jag läste på morgonen. Så istället för åkare så väljer jag att sidesteppa runt och gå över stenar. Inte för att det var skönare att åka över stenarna, men för att komma ner och passera den här konvexa på ett säkert sätt. Så jag lämnade den och körde inte. Utan sen fick jag världens finaste skogsåk, och det såg ni. Det var där jag även kraschade i skogen sen. Men det där är bara en liten sekvens. Men, och sådana många val gör man under en dag. Och det är sånt man inte ser i filmer. För man lägger alltid ut de bästa åken hit och dit och visar allt det roliga. Men det är faktiskt något jag skulle vilja visa framåt. Och det är lättare när man väl är ute på berget att göra. Eller till exempel när jag är i Engelberg. För det finns så mycket tydliga punkter, åk och tankar där. Eftersom jag kan berget så jäkla bra. Som man skulle vilja dela mer av er. Men så sista tipset idag. Det är väl faktiskt att innan ni drar ut i backen. Se till att uppdatera er med sista informationen. Fan, ni är i Sverige. Lavinprognoser. Gå in och kolla. Det är en perfekt update för att veta vad som har hänt där ute. Och bara ha en liten koll. Även då, där kan du få veta exakt ifall du läser av på sätt, vart snön troligtvis är bäst på berget och inte bara leta farorna. Men som med det sagt, jag hoppas verkligen att jag kan inspirera er med de filmer jag gör att åka ut och åka skidor, men också att ni kommer ihåg att det är väldigt mycket jobb och tanke bakom allt man ser som man inte alltid når ut. Så ha kul ut på berget och gör det på så säkert sätt som möjligt. Men för att avsluta den här filmen känns det att man måste slänga in ett till GoPro åk från Japan, inte lika bra som den första, men ändå lite rolig skogsåkning. Och annars, en sista rolig sak. Själv stod man och gjorde världens finaste espresso här, och när jag var klar så ville Louisa, hon bara, kan du inte göra en vanlig brygg också? Så då fick man fixa det, så nu drar jag en kopp där. Men jag måste visa dem här också. Jag fick de här julklapp av Louisa, tycker hon är så jävla feta. Kolla de här dojorna. Som man bara är så sugen att börja använda. Men som du ser jävla slaskigt i Stockholm än, så får de att vänta lite. Men det är ett par Roger Federer dojor. Egentligen är det väl en tennissko, men jag kommer använda dem som sneakers. Kolla dem. Man är ändå ett Roger Federer-fan. Även fast han inte kör head. Det får man ändå säga. Men ja, ha en fin kväll. Det här kan fan bli... Vilket jävla åk! Satan! Det var bra! Ja, vi kör då! Fan vad nice! Satan vad skött! Ja, du driver! Woo!